Ja. Okej. Ska vi faktiskt köra utflykten på rätt sätt nu? Ja, ja, just det. Jag måste hämta en jävla massa mat, vänta. Jag okay. måste också hämta mat, så du ska inte tro att du är kung eller ska. Ja, då bollar du ner och plus. Marcus, kolla här. Jag knackar på det fulaste huset som du vet, det här. Ja, det är inte det fulaste. Ja, jag ska slänga burkar på dig nu i alla fall. Varför då? Jag ska gå och sno ur ditt garage. Vadå jag? Va? Vadå? Ditt stash. Nu är jag äntligen hemma. Alltså, så kan man stärka bowlsen, men inte mushrooms. Vad är det någonstans? Är det in där? Jag måste stärka. Jag har inte tagit alla burkar. Men då, det är mina burkar. Ser du snabbt de försvinner? Så går det när man heter Marcus. Så, nu har du fått som du vill. Okej, hoppa upp här. Jävla sladd som ligger mot mikrofonen. Så. Han har det märkt att man kan inte odla bröd i Riffill. Nej, vad är det? Gör någon förbannelse över det här eller vadå? Nej, man kan bara plantera, alltså seedsen försvinner fan av mig när man planterar dem. Okej. Okay. Det är ditt problem, man. Du får fixa det. Okej, nu ska vi springa till din stad, Alex, här. Ja. Nu har vi börjat om från början här. Eller bara... Försök två att komma dit. Det ska inte ligga has, vilken förorening. Det kommer ligga sopor av era servern till slut. Det är lite dirt kan behöva. Ta med dig lite sånt. Ligga pumpor och allting där. Jag slänger med pumpor, jag vill inte ha dem. Nej. Tar du upp allt skräp utom pumpen? Ja, precis. Allt skräp utom de roliga sakerna. Alex, kom nu då. Vi ska springa iväg till din stad. Ja, vad håller du på med? Jag har inte... Vad är du nu? Vi är... Jag ska skräpa ner riffen med mina burkar. Jag vill så gräva sönder trän på så fulaste. Det. Vadå? Det var hål rakt ner då. Det är de jag... hoppar runt på dem. Det är när jag hoppar omkring på dem så hoppar jag så mycket så att... Jag har tagit bort någon som har lagt ut någon... någonting. Hoppar omkring på träd. Det man inte har någonting att göra, då gör man det. Ja, nej, för det fan är visa var det ligger någonstans. Okej, okay. Ja. Ja, kom igen. Förresten mig nu, va? Alltså egentligen så är det inte så att man kan se en hel stad framförallt, utan det är bara ett hus som är där. Så det är väldigt svårt. Man får liksom gå ut. Vi letar efter ett hus mitt i ingenstans. Så nu går vi åt samma håll. Nej. Jo. Förra gången så gick vi dit. Nu ska vi gå lite mer åt det här hållet. Går vi inte alls det? Hepp. Där skulle det hjälpa, tycker jag. Va? Hur kan du springa så? Aha, okej. Okay. Så kommer du hoppa nu. Okej, gräv in dig här. Gräv ut dig här, menar jag. Vi går in här och gräver ut dig. Alltså, min ficka är så precis på trasas under sig. Okej, du Alex. Gräv sen. Inte där! Alltså, det är ett berg här, Alex. Skit, jag fullständigt. Hur ska vi laga det där nu, då? En fackla. Det var ett stort berg. Det är det minsta berg som är. Det är bara en liten pöl. Han har visat vägen nu. Okej, nu ska vi springa till Alex. Ta det här. Men så lyser solen mig rakt i ögonen. Vadå? Solen är inte ens här. Det är natt. Men solen i verkligheten. Ja, okej. Vem sköt en pil? Ja, det måste vara Alex bra. Nej, det är en skelett. Jag såg dig hålla en pilbåge. Nej! Kolla, för jag aldrig kommer se min stad igen. No. Ja, det kommer du. Är du dum, eller? Alltså, har du tänkt på hur ful den ser ut på utsidan? Vad är det som växer i vattnet där? Jag tycker den är jätteful på utsidan. Vad är det som växer i vattnet? En växer i vattnet. En dirt. Går det nu?
Wow! ni tror säkert att jag vill få er typ mördade eller någonting. Ja. Du vill krossa oss. In betong. Jag hade tänkt att vi skulle göra lite båtar nu och... Det ska vi inte alls göra. Jo, åt det ska vi nu. Vi ska rakt hit nu. Så jag därför ska här. Vi... Vänta, nu måste jag stänga dörren här. Det är en massa kycklingar. Måste kycklingar. Ja. Låter allt som är typ... Hans bakom typ. Mm. Att den, alltså du måste erkänna att det här är nästan åt det här hålet som vi gick innan. Nej, vi gick typ dit förut, vi ska hit nu. Ja, vi gick jävla långt åt andra hållet. Så vi ska göra båtar, fast vi simmar istället. Men, jag gör en båt. Ja, jag kan göra också en båt. Ja, har du trä så gör vi båtar. Ja, jag har hur mycket trä som helst. Ja, samma. Ja, bra, jag har inte en träkloss. Ingenting verkligen. Ja, är den är alltså, jag tänkte att bygga någonting i min stav, va? Nej. Här får de båtarna. Stanna, ta båten. Mm, tack. Okej, jag drar åt helvete. Asså. Nej, men jag drar. Vänta, jag ska börja så här innan vi åker. Så. Nej, det ska... Vi gör den enda... Men vad fan? Jag är den enda som alltid har på FM när jag åker båt. Nej, jag har aldrig det. What? Jag kan prova. Ej, det är asnice. Nej, jag vet, jag alltid det. Det är så jävla gött. Fan gött ju. Är det här is? Ja. Ja. Det är mycket snö här runt. Ja, där borta är det ju snö. Fan. Ja. Hej. Hej. Den här gången ska jag fan typ skriva upp koordinaterna på min stad på min vägg eller någonting. Alltså, skriver inte du upp koordinaterna innan? Jo, men det är alltid någon som går in här och plockar lite. Typ, nej, jag kolliderar. Oh shit. Nej! Var åker du någonstans? Ah, den är fan... Jag kraschade. Nej! Jag vinner dig. Ah, jag kör in i dig och så dog jag. Eller dog. Jag tror det här. Jag har ingen aning om vad vi är. Ja, men... Det är så här alltså, skulle ju... Okej, okay, då går vi efter min kom ihåg igen. Okej, okay, då... Alltså, det här har jag aldrig gått förbi när jag ska till min start. Vi ska hit nu. Alltså, panik. Ska vi? Jag lovar. Jag tror mer att vi ska åt det här hållet faktiskt. Jo, här då ska vi. Jag vet, vi här. Ska hit. Nej, vi ska hit, kolla. Nej, du Danny, jag har lyssnat på dig. Du bara, hit ska vi. Alltså, du, okay, Alex har redan fått oss i trubbel så grovt innan. Så nu får han lyssna på Daniel. Okay. Ja, hoppa ner här då. När jag kommer vara i min stad och dricka pina colada och ligga i solstolen. Ja. Ni typ fryser i en liten gruva. Nej, va? Snöfälla. Värsta snöfällan. Var är ni? På vägen till din stad. Ja, vi kommer sitta där i snöstolar sen och så kommer du sitta där i en solgruva och bara... Alltså, ja, precis. Jag ser det. Ja. Jag är precis bakom. Jävlar! Vad är det här sånt här? Generering ska jag ha sett. Här är is, mycket is. Prosit. På den bong. Det var inte jag. Nej, det var jag. Var det inte? Åh, ja, okej. Nu har vi inte matsving. På is. Ja. Att ha FM och springa på is är grymt. Ja. Hoppa över de här klossarna. Oh shit. What the hell? Nej. Man kan inte hålla, alltså springa FM hur länge som helst. Det kan man. Nu gör du allt. Lite väl mycket. Att alltså, det här är så felet. Vi kommer komma till någon... Jag känner på mig att vi kommer se någon isbjörn snart eller något. Isbjörn. Du vidjar vi ut så här... Hur spelet ens kan spela, så det buggar sig så grovt att det inte programmerar sin egen. Isbjörn utan att ens meningen. Då är det bugg. Edvard Dag. Vad gulliga, Max. Jobben är. Nej, jag känner igen mig. Jag känner igen mig. Det här har jag aldrig hört. Jag har varit här förut. För att komma till min stad? Nej, för att komma hem från staden. Vadå? Vilket, vadå?
Okej, var gick du? Ja, men så jävla långt åt sidan ska vi inte. Jo. Okej, okay, kanske vi ska. Nej, väl, det så... Kanske vi ska. Ja. On a row. Men alltså... Hålåt. Här är det en snöfälle, jag bara... Ja, men... Jag trillar ner här ju. Ja, det är ju bara för att det är bara snö och du kan inte stå på snö. Snöfälla. Jag vet, men alltså... Det borde man kunna göra över så här grymt. Mm, så är man alltid fällor. Är en anka, flytta på dig. Så. Anka? En gås. Gås. En svan. Ah! Oh. Mm, det här känns lite mystiskt. Mystiskt ändå. Att gå omkring här. Jag är inte säker på att vi är helt rätt ute, men... alltså, nu kommer det fram. Åh, jävlar, jag får lite liv. Hallå? Hallå? Ja, jo. Det var time. Daniel! Ja? Vänta, vilket... Internet, krascha. Vilket håll? Det här hållet var det du håller på att springa åt. Hjälper mig till så håller vi ihop nu. För jag tror jag sprungit en bit på när jag vet inte ens vilket håll det ska gå åt. Jag bara springer tills jag hittar något nu. Men alltså, Kepa. Eller? Om. Nej. Eller? Va? Ah! Okej, vänta, stanna. Vilka koordinater är ni på? Jag är på x-värde minus 1183. Och är på... Du? Vänta, då är vi på exakt samma block. Där är nej. Jo. Exakt samma block. Ja, jag gick samma... exakt så här. Så bara 1183, så var jag där också.